Välkommen till Föregångslandet del 2. Med oss här i studion har vi Magdalena Andersson och Ville Crafoord. Ville, vilken fråga kommer att avgöra valet? Oj, jag tror att det är en fråga om trovärdighet i slutändan. Någonstans så har jag faktiskt lite på känn att det är nog inte så jämnt än som opinionsmätarna visar, utan det är kanske rent av en mediaprodukt. De gillar att det är jämnt. Det som jag märker om jag tittar omkring mig det är att det förflyttar sig en väldig massa folk över från Vänsterpartiet till Högerpartiet. Magdalena, jag tänkte att du skulle få berätta lite om den kampanj ni kör på lördag som vi nämnde tidigare om mäns våld mot kvinnor. Kan du säga lite kort om den? Moderater har en absolut total nolltolerans när det gäller mäns våld mot kvinnor. Det vill vi tillsammans, Moderatkvinnorna och Moderaterna som parti, verkligen uppmärksamma och har då bestämt att på lördag så ska vi ägna hela dagen åt just detta problem och fenomen. Diskutera vad vi vill göra åt det, vad man kan göra åt det och också kanske också visa på alternativen. Där Alliansen har ju gjort historiska satsningar, över 1 miljard, för att komma åt de här frågorna. Jämföra med hur det var tidigare och också jämföra med hur det skulle kunna bli om olyckan är framme och Vänsterpartiet är med och bestämmer att ta bort till exempel ökade straff och så. Vi tycker att det här är så viktigt så att både Moderatkvinnorna och övriga i partiet driver den här frågan tillsammans och det är vi så glada för att göra. Det är något som är viktigt både för kvinnor och för män. Mm. Det är det, absolut. Ville, du är med här inte bara för dina åsikter utan det är ju så att du har tillsammans med Mange Schmidt och Sofia Talvik skrivit och framför också vår vallåt Flyter. Och vi ska titta på ett litet inslag om den. Om du flyter, låt det flyta. Om det funkar, låt det funka. Jag tycker att den har en härlig så här, give peace a chance-känsla utav, det är lätt att sjunga med. Jag tror nog även att det kan bli en repris faktiskt den 19 september, valkvällen, när vi firar segern. Och vår vallåt finns självklart också på vår hemsida, ska jag lägga till, liksom på Spotify. Hur har reaktionerna varit på låten? Det har varit positiva reaktioner på alla sätt och vis. Och det har ju varit väldigt roligt att göra den därför att vi har jobbat med någonting som vi kallar för liberal progg. Då. Vänstern har ju någon form av patent på att hantera rocklyrik. Oftast med någon form av slogantänk som egentligen är opartipolitiskt. Alltså give peace a chance, vem vill inte ha det? Eller power to the people står ju mer för en liberal linje egentligen om man särskådar det än vad det står för någon slags vänsterlinje. Vänstern har väl aldrig velat att the people ska få power. Men att hantera då enskilda rader har varit roligt som att när vi har tänkt då igenom med vill ha ett land som tar hand om utan att hålla fast. Och placerat vårt tänk kring Moderaterna ganska mycket i mitten. Därför att det här prata höger och vänster tycker jag börjar kännas lite förlegat. Man får prata om centralpartier och perifera partier. Där jag tycker egentligen både Sossarna och Moderaterna ligger mer i mitten. Och perifert har vi kanske SD och vänstern och sånt där. Och även så tyckte vi att det var viktigt att få med det här med att bygga en moské eller tre. För ingen jävel ska få krossa ens idé. För det kan också många få för sig att Moderaterna skulle vara någon slags stiffa farbröder som är emot religionsfrihet. Och det är ju så fel det kan bli. Den liberala linjen är tvärtom oerhört öppen. Har ni den som ringsignal? Magdalena? Johan? Absolut. Jag har ingen. Jag får skaffa den. Jag tänkte fråga Magdalena som riksdagsledamot. Håller du med om det här att svenska musiker och kändisar kanske har varit lite rädda för att visa sin politiska färg eller att det har varit just det, att det har varit lite vänsterpatent på det hela? Ja, jag tror att det är så. Jag tror att det har varit så, men jag tror att Ville är en trendsetter. Han är den som har visat att man faktiskt kan och vågar och går före på något sätt. Nog är det något mer öppet nu än vad det var bara för några år sedan. Ja, men jag tror också framförallt att varje tid har sin politik. Man får inte glömma att den traditionella vänsterpolitiken har ju gjort ett jättefint jobb i många långa tider. Medan nu är det 2010 och någonting helt annat som vi behöver i det här landet och i vårt samhälle. Och det tror jag kulturarbetarna tyvärr har missat.
Därför att kulturen borde egentligen vara de som är modigast och gå i bräschen. Jag ser ibland att de har galor mot nazism och sånt där. Det är jättebra, men nazismen är ingen fara idag. Det var 1938 hade det passat bättre, men då var de väldigt tysta. Och folk går i Pride-tåg och så vidare idag. Det behövs inte heller längre. Det är genomfört. Vi har en ganska liberal syn på de typer av, men kanske det hade behövts 1985. Så att det som sker nu är nog inte att jag försöker vara trendig, utan det är nog mer bara att man måste tänka själv lite grann och se vad är ett bra tänk. Och som kulturarbetare måste man vara långt framme. Jag tänkte säga, vad har du för kommentar? Ja, det kanske finns hopp ändå. För 4 år sedan var du ju ensam ändå. Nu har du ju fått med 2 till. Ja, ni kanske, visst, det är väl 9 då om 4 år. Och sen ökar det väl. Nej, men man får inte glömma att alla de här människorna som... Det är 2 sätt att se på det här. Dels så de som jag träffar och pratar med är lyckligtvis inte fullt så aggressiva längre. Vänstern är tyvärr väldigt aggressiv. De är inte så många längre, men de är väldigt aggressiva. Sen så har vi alla de kulturarbetare som de facto har påverkats av den moderata politiken. Nämligen att de har tvingats ut i arbetslivet. Och det var ett väldigt gnäll och stånk och stön för 4 år sedan. Men det som man ser idag är att alla är samtliga i jobb och mycket gladare och medger att det kanske inte var så dumt att komma ut. Du var ju med, eller det var ni båda 2, men du var ju med redan i valrörelsen 2006. Ja, precis. Hur tycker du att det politiska klimatet har förändrats sedan dess? Ja, det är en stor fråga, så att jag vet inte riktigt vad jag ska... Magdalena, vad tycker du? Jag känner ju att det har blivit mycket mer öppet. Mm. Det är inte konstigt alls att prata politik riktigt så mycket. Alltså, människor som tidigare inte ville säga att de var moderater eller att ens att de röstade på alliansen gör det... stor stolthet nu och yes, det här är jättebra och kör på, nu går vi vidare. Och, alltså, det är ett annat flyt. Så är det. Ja, ja. Men det är ju också det som, apropå flyt då, att jag menar, Fredrik och Anders Borg har ju någonstans, tillsammans med många andra duktiga förstås, men med de 2 i spetsen så har det skötts väldigt, väldigt bra. Och jag tror inte det går att skrapa fram någon egentligen som kan säga emot det. Mm. Det är det vi vill säga lite grann, att nu råkar det här, vad man än tycker, vara ett ganska starkt lag. Mm. Så om det flyter, låt det flyta. Mm. Det här är ju vår kampanjlåt och det är ett kul sätt att förmedla politik. Magdalena, jag tänkte fråga dig, använder ni er av några nya slags kampanjer i den här valrörelsen? Har ni några nya? Ja, vi gör det. Ja, vi gör det. Jag har med mig ett par stycken. Mm. Den här kampanjen, det här är en produkt som man kan använda på lördag när vi har vår kampanj. Det här är ett larm, ett överfallslarm som när man är ute lite ängslig kan ha i handen och sen drar man isär och då tjuter det så in i Norden. Så alltså det är trygghetsskapare, någon som skrämmer bort en eventuell förövare. Jättebra och så populär giveaway också. Annars har jag någonting här som vi är väldigt stolta över. Det är en kokbok som vi har tagit fram med recept från alla län i Sverige. Som är en samtalsöppnare, en starter när man träffar nya människor och frågar, tycker du om att laga mat? Diskutera detta. Och så har vi samtidigt med i kokboken en miljöaspekt. Därför vi pratar om hur man ska vara klimatsmart i köket. Johan, har du exempel på mer spontant kampanjande? För de som tittar och kanske känner att de har 5 minuter över? Eller? 5 minuter? Om man har just 5 minuter, då skulle jag faktiskt vilja rekommendera 5minuter.nu. Vår lilla satsning där man, om man skriver upp så där på vår hemsida moderat.se, så kan man få spira vidare bra filmer till exempel till sina kompisar och familj etc. Men så gör vi ganska mycket annat också. Bland annat har vi en tjänst på vår hemsida, en egen kampanjmotor. Mm. Där man faktiskt kan göra helt egna flygblad och affischer med M-logotyp på. Och sen just idag så är det faktiskt att vi inviger 3 stycken nya allianskontor i Stockholm, Göteborg och Malmö. De invigs precis i detta nu faktiskt. Och det är första gången som det händer. Träffpunkt Allians heter, där man kan komma in och om man vill ha mer information om alliansen eller om man vill gå på seminarium etc. ända fram till valdagen. Så vi testar lite nya grepp. Det låter bra. Tack så mycket Magdalena. Tack Ville för att ni kom hit idag. Johan, har du några avslutande ord? När man kollar på debatten just nu kan man säga att det är mycket våra frågor som ryms här. Det är mycket jobb och ekonomi och nu är utmaningen att fortsätta hålla fast i de här grundslagen. Jag tror man kan göra väldigt mycket lokalt också.
Att ta ner jobbfrågan i det län där man bor. Vad skulle hända om man drastiskt höjde skatten för ungdomar just i det länet man bor till exempel? Mm. Det är en bra fråga att ställa. Så låt oss fortsätta tala om våra grundfrågor. Då kommer det här gå bra. Tack. Tack för det och tack för ikväll. Vi ses nästa torsdag 21.30. Både här på www.moderat.se och på Access TV. Då blir det snack om valmanifestet med Beatrice Ask och Niklas Wikman. Så missa inte det. Tack och hej då.